Pettersson i mål! Mauro till Nilsson. Jonsson släpper för Alliman. Adam Nilsson, ska han skjuta? Men vad, han hänger upp den till 2-0! Sen tar han hand om bollen i nästa också. Sankell ser sig om. Han spelar Persson i rätt läge. Persson till Nilsson! Den där. Haglund sökte passningsnät bakåt. Hedstål till Haglund som smäller dit reduceringen. Parade sig på rätt sida där. Pettersson löper från Kim Nilsson som nu tvingas spela man-man här. Och där var han på efterkälke. Och Pettersson gör sitt andra. Någonting som liknar 10 man där också, för Viktor Hansson håller just nu igång på en träningscykel. Han ingår ju tredje! Tim Andersson Karlsson pretenserar sig tidigt i just tredje perioden. Över några tillslag extra innan han släpper för Kim Nilsson. Genomspelet tänkt för Lindström. Här går Götberg i kontringen. Hinner han före? Han gör det. Och backhand i mål! In på Lindström centralt. Götberg för sitt andra. Folkesson Allman, ska han bli målskytt här? Ah, täcks undan. Normaro gör 7-2. Mest för att Arena kan jubla och hålla lördagkväll med sitt Vipers i ledning 2-1 i matcher.